Hur känns det att säsongen är igång? Men det känns jättekul. Jag är supertaggad. Hur var premiärträningen? Ja, alltså det är ju helt underbart och men det är ju speciellt. Du har en ny målvaktskompis i år. Mm. Hur känns det och konkurrenssituationen mellan er? Nej, men hon är jätteduktig. Det känns superkul. Jag har inte varit i en sån situation förut, men det är, jag tror jag kan lära mig riktigt mycket i år. Bortsett från att det är en konkurrenssituation där du kanske kommer att få stå på sidan ibland. Tror du att det kommer förbättra din kampvilja att bli bättre? Absolut, den kommer vi få jobba med. Så är det ju. Men det är, jag är riktigt spänd. Det kommer bli superkul att ha den chansen och möjligheten liksom. Ett antal nyförvärv har kommit in. Hur känns truppen så här tidigt på säsongen? Det är, ja, men nu börjar det ju likna någonting liksom. Det känns jättekul. Men det är nya med mycket meriter och sånt, så det blir spännande. Blir AIK ett lag för toppen i Elitettan i år? Jag hoppas det. Nu liksom, många unga har spelat in sig med det vi har jobbat med förra året. Så att jag tror vi har stora möjligheter att komma långt.